En av våra absolut viktigaste uppgifter som politiker är att så långt som möjligt skapa trygghet för våra medborgare. Därför är det här en så otroligt viktig fråga. Vi här inne, vi politiker, hela samhället, alla goda krafter måste göra allting som går att göra för att möta det våld som drabbar flickor, unga tjejer och kvinnor. Fru ordförande, någonting som jag har väldigt svårt för, det är hyckleri. Inte minst när det kommer till en så viktig fråga som den här. Därför är det så oerhört beklämmande att se och höra hur flera av Socialdemokraternas företrädare här äntrar talarstolen, talar sig varma för att motarbeta mäns våld mot kvinnor på alla sätt. På alla sätt. Socialdemokraterna säger att den här motionen, den är så viktig. Ändå så är de inte beredda att bifalla den här motionen i sin helhet. Det här hyckleriet som Socialdemokraterna än en gång uppvisar i den här salen, det är ynkligt. Idag är ytterligare en dag då jag med glädje kan säga att jag inte är en del av socialdemokratin. Och att jag därför kan yrka bifall till Miljöpartiets motion för ytterligare krafttag mot det våld som drabbar oskyldiga flickor, tjejer och kvinnor. Återigen, bifall till motionen. Tack för det.